Välkommen att läsa Äventyrsgatan, där Caspian bor. Idag är Caspian ledig från förskolan och är hemma. Men den här dagen kommer bli tråkig. För hans pappa tycker att han faktiskt kan vara ute och leka och inte sitta inne och titta på tv och spela tv-spel hela dagarna. Men vad ska han göra ute när han dessutom bor på världens tråkigaste gata? Det finns ju inte ens en enda vän att leka med på hela Tråkgatan. Precis, Tråkgatan döper jag dig till, ropar Caspian och stampar i asfalten så gruset far runt. Men det visar sig att Tråkgatan inte är så tråkig. I boken Äventyrsgatan får vi följa med hur Caspian upplever fantasifulla äventyr med sina nyfunna vänner.